Så, ni som var på tidigare pass, fick ni träffa några av de svenska företagen som har funnits väldigt, väldigt länge och fick höra lite om hur de tänker framåt här för att möta konkurrens och växa själva. Och nu är då tanken att eh, höja blicken lite mer och befinna oss på en, en nationell nivå. Eh, Passet heter AI, nästa motor för tillväxt. Och det här är ju spännande frågor. Hur kommer AI egentligen påverka eh, samhället i stort? Eh, och inte minst politiken egentligen. Så, och nu har vi som sagt in, ingen regering, och vi kanske kan ta det här glappet liksom lite sådär eh, Ja, så att, att faktiskt tänka kring vad är det man borde göra framåt. Så där. Det man kan konstatera är ju att AI ja, egentligen har möjligheter inom alla olika samhällsområden. Vi har dels välfärden, jättestora möjligheter inom vården. Det finns frågor kring omsorgen här. Här tror jag att ni ser ett sånt här armband som man kan ha om man, man är äldre. Vilket gör att bruket av kameror och annat sånt som vi har haft långa diskussioner i offentlig sektor, det är plötsligt inte lika intressant. Skolan, jättemycket man skulle kunna göra kring A-utveckling med stöd av nya verktyg, förändrade lärarroller, individuell inlärning och så vidare, läs och skrivsvårigheter. Det finns massa olika delar som handlar om självkörande bilar, bussar, optimera trafikflöden, trafikplanering, energianvändning där man kan sänka sina kostnader, detektion av bränder och så vidare. Så jag tror i stort sett alla samhällsområden har någonting vi kan göra inom AI och ganska många tillämpningar också. Så våra kärnverksamheter egentligen, det är där vi ser de, de, de stora och svåra frågorna. Men sen har vi ju annat också, nämligen det här med administration. Och det här är en bild som är sammanlagd från lite olika undersökningar där man egentligen kan se att några av våra liksom viktiga yrken i Sverige de lägger alldeles för mycket tid på sånt som de faktiskt inte anställs för att göra. Se till exempel här på, på läkare och sjuksköterskor hur mycket tid de lägger på, på sånt som inte är att, att egentligen lägga de varma händerna rätt. Så. Och samtidigt som vi ser den här bilden kan man också säga att det saknar väldigt mycket folk just i välfärden. Ungefär en halv miljon människor saknar idag som skulle kunna jobba som läkare, sjuksköterskor och, och lärare. Och om man då tittar på den här bilden tänker vi vi skulle kunna eliminera det här röda och få folk att jobba med det som de faktiskt tycker både är, är roligt och, och givande. Så, den här kurvan kommer från, från SKL som har visat på hur, hur bristen ser ut framåt, både utifrån vad vi, vad vi kommer kräva som befolkning när vi blir, blir äldre och mer krävande, men också då hur utbildningstillgången ser ut. Så. Så det är den ena sidan, det här med välfärden. Sen har vi då liksom den andra sidan, nämligen tillväxten. Eh, och där tyckte jag, jag blev faktiskt väldigt förvånad när jag såg den här bilden, att här handlar det om BNP-utveckling. Och ser ni vilket land som ligger här allra längst till vänster? Är Sverige. Vi har sämst BNP-utveckling i hela EU. För mig var det lite en chock, det hade jag nog inte kunnat tro. Utan det var nog några andra länder här som jag skulle satt på, på, på den jumboplatsen. Så sämst BNP-utveckling har vi. Eh, och då är frågan, liksom, skulle AI kunna vara en, en motor även för att lösa det här? Och det finns det ju ganska många som tror. Eh, bland annat den här mannen då som har satsat 3 miljarder i, i AI-utveckling eh, i sitt WASP-initiativ. Och han säger så liksom att det finns massa olika delar, vi kan optimera våra jobb, få nya jobb, minimera risker, ta rätt beslut och så vidare. Och sen kanske det viktigaste också, han säger, and leave tasks that humanity should not shed one tear over behind us. Så få bort det här liksom administrativa, repetitiva, rutinartade, också enormt stort område. Så. Så det här är ju väldigt spännande och stora frågor för inte bara Sverige som land utan alla länder. Och vi hörde passet innan att Sverige ligger efter. Jag tänkte att vi ska faktiskt grotta lite i den frågan. Vad innebär det egentligen? Vad får det för konsekvenser? så? Och finns det sätt där man faktiskt skulle kunna vända tillbaka och börja ta position inom området? Och för att göra det så tänkte jag att Göran Lindsjö, välkommen upp här. Du ska få berätta lite om hur detta skulle kunna ske. En applåd. Tack så mycket. Ja, det är många som har konstaterat att Europa ligger efter. Sverige ligger kanske inte efter andra Europa, men i och med att Europa ligger så långt efter så ligger nog också Sverige efter. Jag tror några saker man ofta behöver tänka på när man börjar jobba med AI, det är vad, vad ska vi ha det till? Vad är nyttan? Det är samma som allt annat som vi börjar med. Eh, idag använder vi digitaliseringen väldigt mycket för automation, effektivisering, rationalisering och så vidare. Medan AI är en mer splittrad bild när vi använder AI. Eh, det visar sig enligt vissa undersökningar att inte ens det som, står, det som står längst upp till vänster inte ens är nummer ett, utan det är snarare att få nöjda medborgare eller nöjda kunder eller att få en bättre och rimligare arbetsmiljö. Eh, också det här med att få en större insikt i vad, hur vår egen organisation ser ut eh, kommer ganska högt upp på listan. Och på vissa ställen och vissa länder så kommer de sakerna som står på höger sida också väldigt högt upp. Så att det skiljer sig från övrig eh, digitalisering på det sättet att det inte alls är samma fokus just på automation och så. Man har sett att förväntningar från medborgare och kunder ökar när man använder sig av det här. Bland annat så beror det på att en väldigt hög grad av personalisering oavsett vad man gör för någonting. Och det här tar man ju med sig om det är så att plötsligt, vad ska vi säga, en bank eller försäkringsbolag börjar uppträda mycket, mycket mer personaliserat, att jag får igenom det jag behöver just utifrån min roll, inte just för att jag är stockholmare eller 55-plussare eller någonting annat, utan just precis den jag är. Då får man över de här förväntningarna som medborgare i ett land eller boende i en kommun eller för den skull som anställd i ett företag om man har väldigt gamla gamla föråldrade stödsystem där man jobbar. Då. I förra passet så hade vi några som var framme från näringslivet och berättade hur långt de har kommit. Och Caroline nämnde här WASP. Det är till och med uppe i 3,5 miljard nu som man satsar på bland annat autonoma fordon, men man satsar också lite bredare. Eh, som sagt vad vi hade Ericsson på scenen här förut. De använder det här i sin kärnverksamhet eh, när de hanterar eh, samtal mellan basstationer, bland annat. Jag har med den här lite för att visa att det gant, relativt dramatiska resultat vi får från de här svenska företagen som har kommit långt i området. Eh, andra som var eh, väldigt tidiga på det här var eh, Spotify, använt i många år. Jag själv är inte bara gammal, jag är ännu äldre musiksmak. och lyssnar mest på jazzmusik. Men när jag får min Discover Weekly varje vecka så kan det finnas med både hiphop och ska och allt möjligt. Och Då har man alltså hittat något underliggande lager som är lite svårt att sätta fingret på som är svårt att definiera exakt. Där man upptäcker att kanske det är något för mig i alla fall. Och Det här är ju allt fler som använder sig av. Det är Netflix och andra för att, så att säga, sticka hål på de här filterbubblorna vi har. Att man associerar iväg, ungefär som vi människor sitter och pratar med varandra över en kopp kaffe, så associerar tanken iväg. och samma sätt använder man AI i det här fallet för att utvidga till exempel musiksmaken. Då. Vi gjorde en undersökning här åt näringsdepartementet före sommaren. och Jag måste erkänna att jag själv blir förvånad hur långt många svenska företag har kommit i det här området. Tillsammans med Vinnova så klustrade vi de här i lite olika delar. Så det händer väldigt, väldigt mycket för tillfället. Och det saknas väldigt många företag i den här bilden, inser jag. Till exempel så jobbar alla de stora bankerna väldigt mycket med det här området för tillfället. Inom offentlig sektor så ser det då inte lika ljust ut. Vi kunde konstatera att vi inte har kommit särskilt långt. Och Göran Marklund, som lämnade över rapporten till näringsdepartementet, konstaterar att om vi inte kraftsamlar nu så kommer vår konkurrenskraft och innovationskraft och tillväxt att dala. Och det kommer naturligtvis att gå ut över välfärden. Det här är lite grann från den undersökningen där det visar sig att man ändå har stora förväntningar ute i myndigheter, landsting och kommuner på området. Och samtidigt så anser man sig till exempel ha väldigt låg kunskap och väldigt ont om tid. Och jag brukar försöka undvika den här bilden som är längst ner men här blev den som väldigt uppenbar. Så man håller på och jobbar med gamla grejer så mycket som man hinner inte med att ta till sig nya saker. Man har alltså stora förväntningar på nytta men man har ont om tid och ont om kunskap. Samtidigt så var det många som svarade det att vi tror inte vi själva är stora nog att hantera det här. Vi behöver ha hjälp vad det gäller AI inom omvärldsbevakning, AI för inköp, för infrastruktur, för kompetensförsörjning, för säkerhet, för juridik och så vidare. Och då man eh, nämnde då i sammanhanget, det här var innan digitaliseringsmyndigheten riktigt hade kommit igång, Alltså jag tror man hade nämnt dem också om de hade funnits, men man nämnde SKL, Regeringskansliet själva, Statskontoret, ISV, alltså här, för att få den här hjälpen. Jag var själv i Almedalen i år och det var ett enormt tryck på alla AI-seminarier. Det var många som inte kom in på dem, trots att man hade större och större salar. Så bland tjänstemännen fanns en väldigt intresse. De åtta politiska partierna valde däremot bort frågan i stort sett allihopa och talade om det, Men däremot kvällen innan valet så kom den faktiskt upp och det var två stycken tjejer som gick i sjätte klass som tog upp frågan som journalisterna undvek. Och det kanske var lite talande för, för så att säga, journalistik och politik och sådana saker. Tittar man på vilka politikområden som det här är aktuellt för, jag tror Caroline var inne på det här att det är ganska så brett, och den här går inte riktigt att läsa. Ni kan få bilden av mig längre fram om ni vill. Eh, så kan man konstatera att det här gäller de allra, allra flesta politikerområden. I det här fallet har vi delat in dem per, per departement lite grann för att se vad, vad man skulle kunna göra. Tiden tillåter inte riktigt att gå igenom den här. En annan sak vad det gäller Sverige, det är att vi har en väldigt liten forskning för tillfället i området. Och den forskningen i sin tur är väldigt fragmenterad av olika skäl. Det här är en bild från den rapport vi gjorde där man ser hur mycket man jobbar på olika universitetsorter då, med, med det här området. I Kanada har man valt, trots att det är ett större land än Sverige, att gå ner på tre universitet som ska ha en en kritisk massa för att klara av det här. och På samma sätt har man gjort det i Finland. till exempel. Eh, lite personliga <hör> reflektioner hur vi skulle kunna komma i ifatt då i Sverige. Eh, jag har själv en ganska lång lista på åtgärder, men jag tog några av mina toppgrejer här. Jag tror det hade varit bra för Sverige att göra som i Finland, att göra en makroekonomisk analys på vad det innebär att satsa eller inte satsa på det här området. Eh, I Finland så menar man att utan en satsning så ligger vi på en BNP-tillväxt på 0,8 per år medan om vi satsar så är det 3,0 Där går man igenom område efter område och man är ganska så pushig gentemot EU också i de här satsningarna. Ett annat område som jag tror är väldigt viktigt är utbildning. Barack Obama konstaterade i sitt avskedstal att man ligger så väldigt långt efter i den allmänna matematikkunskapen i USA jämfört med Asien. Och det är inte bara det att man inte kan försörja sin egen industri längre utan man, man klarar inte av att vara källkritisk mot saker och ting. Och Strax efter så kom mycket riktigt den här Cambridge Analytica-skandalen som lite grann, kan jag tycka, bekräftade hans teori om vad som händer när man inte förstår eh, överhuvudtaget, algoritmer utan skickar vidare rasistiska påståenden och annat. Eh, en annan sak vad gäller utbildning är att man i flera länder nu eh, får chans att labba med AI när man är i 13-årsåldern. Det är väldigt kul att, att se det här. Jag har fått chans att följa med. <hör> väldigt spännande att se vad 13-åringar kan hitta på. Just den här bilden uppe till höger det Lite äldre, det är en high school i somras där de här tre tjejerna till höger på bilden såg att deras skolkamrater inte klarade av att källsortera <coughs> skräpet i matsalen efter sig. Så de helt enkelt tränade ett AI-system på massa olika skräp och så får man den färgen när man håller under kameran som man ska lägga det i, vilken tunna man ska lägga det i. Då. Man har också sett i USA nu en ökning av efterfrågan på breda universitetsutbildningar, som Liberal arts till exempel grundläggande universitetsutbildningar. Där jag tror det hade varit intressant i Sverige att fundera på om vi ska fortsätta med de här väldigt yrkesförberedande utbildningarna vi har. Och, och inte minst det här med ständigt lärande. Vi är ganska oförberedda på att det kommer att behöva budgeteras för kanske flera veckors lärande varje varje år för, för anställda. Nästa sak som jag har funderat på att vi behöver ta tag i det är det man brukar kalla för att demokratisera AI. Det är inte så där jättemycket debatt, tycker jag, bland folk i allmänhet kring de här frågorna. Det finns saker som vi skulle kunna använda det för i sjukvård för att rädda liv och förkorta vårdköer och sånt. Det jag ser, hör väldigt mycket debatt, till exempel i USA, kring det. Men det finns också ganska otrevliga saker som händer för tillfället där man kan använda sig av AI. Så jag tror det överhuvudtaget, både för det som är möjliggörande och det som är hot, att en debatt hade varit bra. Och sen på min egen lista som topp så tror jag att för att komma igång med den här användningen så behöver vi öka kompetensen ganska så snabbt bland ledningar, bland politiker, bland företagsledningar och många andra. Jag ser den ena efter andra utredningen som kommer nu i Sverige som man har fått uppdrag från bland annat regeringskansliet där man har missat så att säga, mycket av den utveckling som pågår utan använt av gammal kunskap. Så just Sveriges situation det är ju att vi har, det har tjänat oss ganska väl många gånger att vara så kallat framåtdrivna. Det vill säga att vi först vill ha ordning och reda. Innan vi bjuder in grannen på middag så vill vi städa, och köpa en ny soffa och hänga om eller någonting. Och På samma sätt så gör vi arbetslivet. Vi vill ha, vi vill ha infrastruktur och, och vi vill städa bort den sista faxen och allt vad det kan vara. för någonting. Jag tänker att ibland skulle det vara bra om vi kunde blanda lite grann av det här asiatiska och nordamerikanska, att sätta upp mål för saker och ting och få väldigt mycket på köpet. Då. För i själva verket är det ju så att är det några som har en riktigt rejäl, bra bas för det här så, så är det ju de nordiska länderna. Vi har en digitalt mogen befolkning, jättemånga bra initiativ i näringslivet nu. Vi, jämfört med andra så brukar inte offentlig sektor vara jätterädda för en omställning och så vidare. Så att situationen är ju rätt bra. En sak vi kunde göra det är ju att eh, göra som många andra länder och många företag gör. Att vi gör enligt John F. Kennedys Moonshot att vi, vi tar ett område som vi sätter upp som mål och jobbar hårt med. Eh, Caroline hade en bild där, eh, det här är en liknande bild, hur eh, behoven ökar. Jag har haft chans att prata med de stora leverantörerna och när man berättar om, om Sveriges möjligheter så jag kan jag säga att alla ställer upp. De ställer upp och säger att vi kommer ett halvår och bygger gratis åter och så vidare för att svensk sjukvård är så pass intressant och så pass långt framme i övrigt så att vi, vi är så att säga uppbjudna av dem som skulle kunna leverera det här, som jag ser det. Så det var lite tankar som en inledning till, till det. Tack. Så, Så. Då har vi dags för en liten panel som ska få reflektera kring detta. Eh, och dels har vi med oss då från Handelskammaren Alexander Hasi-Giorgio. Vi har också Maja Fjaestad med sig här från eh, Regeringskansliet. Välkomna upp på scen. Så, ta plats vid bordet här också. Jag, jag antar att det inte var en AI-robot som hade gjort den här bilden, för det är fel förnamn på mig. Andreas heter jag. Nej men oj, då ska vi ju ändra det. Förlåt, förlåt. Andreas, Mänsklig, mänskligt error, det hade en ja. AI-robot aldrig gjort. Den hade aldrig klarat ja. det. Det var den femprocentiga felkällan där som trädde in. Ehm, så, då tänkte jag att ni faktiskt ska få börja lite. Vad tänker ni om detta som Göran berättade? Maja, vill du börja först? Ja, men, eh, tack så mycket. Eh, jag, eh, jag tänker att eh, du hade varit på seminarier i Almedalen där inga politiker pratat om AI. Och då, tänker jag att, då kan du väl komma på seminarier där jag är nästa Almedalen, för jag brukar alltid prata om AI. Eh, men Artificiell intelligens är ju en del i den utveckling vi är i. Och det är ju så vi, I Sverige är vi otroligt utvecklingspositiva. Om man, frågar människor, om man ber människor beskriva framtiden generellt så beskriver de det väldigt ofta i tekniska termer. Det vill säga vi, vi välkomnar teknik, vi ställer också väldigt stora krav både på som privata aktörer kring oss men också på det offentliga. Att staten ska vara teknikledande, vi ska få en bra service, vi ska få bästa möjliga sjukvård med de skattemedel vi betalar och det är naturligtvis krav vi ska ställa. Och därför ska också Sverige naturligtvis vara ledande inom artificiell intelligens av en massa skäl förstås. Både som, som du understryker, Karolin med, med våra välfärdsbehov men också förstås i vårt näringsliv. Eh, sen tänker jag ju att eh, jag jobbar ju, har ju liksom inte ställt en rosenkindad näringspolitiker här som ska mm. prata glatt om samverkan, utan en gnällig socialpolitiker. Mm. Så att jag, tänker, jag jobbar mycket med äldreomsorgen, och jobbar mycket med en, en sektor som är ganska, i ganska låg grad teknifierad om man ser det ytligt. Men, mm. Om man ser det liksom lite mer detaljerat så jobbar man ju med algoritmiskt tänkande på väldigt många sätt. Om du, om du ber en undersköterska beskriva sitt arbete så tänker hon ju algoritmer fast hon beskriver inte algoritmiska termer. Alltså lägger man upp en omsorgsplan för något, det är ju en algoritm. Mm. Lägger man upp en medicineringsplan, det är en algoritm. Mm. Så det handlar också om att hitta den beskrivningar i sektorer som vi inte alltid automatiskt förknippar med AI och för att det kanske i de sektorerna det behövs det mest tycker jag. Om jag tittar på äldreomsorgen så är det den sektor som kanske i allra högsta grad behöver Teknik. Om vi tittar på den mansdominerade industrin så har vi ju sett manuellt arbete ersättas av teknik i 200 år. Det har inte skett på samma sätt i kvinnodominerade sektorer av en massa skäl som handlar om fördomar men också om makt och ekonomi förstås. Men jag tycker att vi behöver artificiell intelligens i äldreomsorgen av massa skäl. Framförallt kanske för de äldre. För att man, man, menar, ingen av oss skulle kunna tänka sig att bo på ett äldreboende utan wifi. Vilken mardröm. Är klart man vill leva sitt vanliga digitala liv på ålderns höst. Man vill ha självbestämmande, man vill ha teknik som ger självständighet. Man vill inte att någon ska duscha, man vill kunna duscha själv med de tekniska hjälpmedel man behöver. Om man har en AI-sensor som kan hjälpa en att förstå att så här, idag är du lite vinglig, liksom, ta det lite försiktigt, byt inga gardiner. Du är en fantastisk feedback som kan rädda liv faktiskt. Mm. Fallolyckor är en av de absolut största inledningarna till vård som så småningom blir, blir leder till dödsfall. Mm. Men också för arbetsmiljön. Vi har pratat om tunga lyft, vi har pratat om en arbetsmiljö som är, liksom, präglas av dåliga, krånglande IT-system. Men också tänka på det du mm. också understryker, att vi har jättestora kompetensbrister i äldreomsorgen. Mm. Sen tänker jag att vi har gett efterfrågan på på AI och eh, digitalisering i offentlig sektor. Men det är klart att vi har en särskilt ansvar också för att det ska vara transparent, för att vi ska ha bra algoritmer utan bias. Nu mm. vi tänker oss om några år framöver när vi med i större utsträckning eh, baserar offentligt beslutsfattande på algoritmer så, så kan vi inte ha vilka sopalgoritmer som helst, mm. utan vi måste naturligtvis bra. ha en offentlighet i de algoritmerna. Jag tänker på gårdagens keynote av Cat Posey, där hon pratade exempelvis om de här rekryteringsalgoritmen som Amazon hade som visade sig att välja ut manliga kandidater. Och det här ser vi gång på gång. Det finns många sådana exempel på, på biased algorithms. Mm. Och Det är ju naturligtvis en mardröm om sånt skulle, skulle förekomma i offentlig verksamhet. Så vi måste också ta ett mycket större ansvar för bra teknik. Nu mm. ska inte jag prata hela seminariet. Förlåt, Andreas. Nej. Bra. Tack, Andreas. Jag tycker det är väldigt intressant det som sades både inledningsvis och det Maja är inne på just vad gäller produktivitet. Att AI faktiskt kan lyfta produktiviteten i väldigt många sektorer som har haft låg produktivitet under lång tid. Och där har vi en enorm potential. Jag tror också så här att när vi funderar på hur vi kan flytta fram positionerna, hur Sverige som land kan bli mer eh, i framkant när det kommer till AI-forskning så får vi inte glömma bort vad som faktiskt driver utvecklingen bakom AI nu. Och det är inte alltid så upplyftande eh, att faktiskt eh, påminna sig om det. 48 procent av alla investeringar som går till startups idag eh, hamnar i startups i Kina och USA ligger inte långt därefter. Kina och USA leder utvecklingen med artificiell intelligens. Det råder delade meningar om, om det är Kina eller om det är USA som, som har ledartröjan här och det beror lite grann på vem man frågar. Men jag reste i, jag har tidigare bott i USA och reste runt i USA en hel del i somras, just med fokus på artificiell intelligens eller det som särskilt intresserar mig, smarta robotar. Hur, alltså för det är det, det jag tror kommer att vara revolutionen i den första fasen av, av AI-revolutionen AI så att säga, att, att kombinera robotar med, med artificiell intelligens. Men, men det tycks vara som så att åtminstone i Kalifornien så ser man att, att Kina eventuellt leder vissa, eh, vissa, i vissa avseenden när det kommer till militär, militär teknik medan USA som är mer öppen ekonomi, mer marknadsorienterat leder när det kommer till också kommersiellt då tillämpning av, av artificiell teknik. Men, men för att komma tillbaka till min poäng, vad driver utvecklingen idag? Så är det väldigt mycket säkerhetspolitik som driver eh, utvecklingen mot, mot art artificiell intelligens. Och, och det, det, det måste man påminna sig om att jag tror att vi måste ha en realistisk bild av eh, den roll som Sverige kan ha när vi vill flytta fram positionerna med artificiell intelligens. Vi kan komma en hel... Eh, vi kan komma en, en lång bit på vägen men eh, eftersom vi inte har den här kanadensiska eh, idén om att eh, nå fram till månen, i det här fallet då att utveckla någon slags superintelligens för för militära syften så, så har vi inte lika mycket resurser att pola. Men potentialen är enorm, inte minst inom sektorer som har haft hyfsat låg produktivitetsutveckling under en tid. Jag säger också att städernas kraft, städernas kraft är också en möjlighet för oss att flytta fram positionerna när det gäller AI. Innovation har historiskt, och det finns en anledning till det, genererats i täta, intima, innovationsvänliga miljöer. Och det har ofta varit i, i städer. Eh, och, och det är här också jag tror att de, de mest banbrytande innovationerna när det kommer till AI faktiskt kommer att ske i framtiden. Mm. Tack. Bra reflektioner från er båda. Eh, då har vi hört från, från Maja här välfärden är viktig. Mycket tillämpningar finns där. Du säger att det driver mycket från liksom, säkerhetssidan. Vi kommer inte kunna göra allt. Men du frågar, vad är det vi ska göra då, om vi nu sätter oss runt Sverige som nation? Liksom, vilka områden skulle Sverige kunna bli bäst inom? Vad tror ni, om vi ska välja? Även fast det var väldigt mycket klokt som sades så håller jag absolut inte med om att vi ska sätta oss ner och försöka göra någon slags makroekonomisk analys av det här ämnet. Det är allt för mycket ett rörligt mål. Det här kommer att vara en grundläggande teknik och en grundläggande innovationsområde som kommer att förändra samhället, våra liv, hur vi agerar, till och med hur vi tänker i framtiden på ett sådant fundamentalt sätt. Så att det här säger jag som nationalekonom själv, mm. det, det är sådana som jag som skulle sitta ner och göra de här analyserna. Mm. Det skulle inte vara värt ett skvatt skulle jag säga, för det kommer att förändras i alla fall. Men däremot så kan vi definitivt ha strategier för hur vi, hur vi kan bli framgångsrika och förmodligen då inom vilka eh, områden också. Men där tycker jag också man ska vara försiktig. Mm. Det får inte landa i fransk industripolitik att vi ska bli ledare i det här området mm. och så visar det sig att teknikutvecklingen går på ett sådant sätt att det är inte alls det här området mm. som kommer att eh, omdanas eller må bäst av en massa artificiell intelligens. Mm. Så jag vill vända lite mm. grann på frågan. Vad är grundpremisserna vi måste främja mm. för att bli framgångsrika? Det är förutsättningarna. Förutsättningarna. Och Här tycker jag att mångt och mycket den utveckling som har skett under de senaste åren kanske går stick i stäv med hur man blir framgångsrik när det kommer till artificiell intelligens. Att prata om att universiteten ska vara så otroligt nischade mot arbetsmarknaden. Nu, nu kanske jag svär i kyrkan här, jag vet inte. Men jag är inte helt inne på den linjen. För framtiden så tror jag att universiteten måste mycket mer främja fundamental kunskap om människan, teknik och samhälle. Sånt som kan appliceras på ett brett, på en bred palett av, av frågor. Inte att utbilda människor att just så att säga kunna genomföra ett specifikt yrke inom en specifik bransch. Till exempel de senaste åren, den tyska modellen om, om lärlingsjobb. Visst, det kan vara en poäng i att driva fram sådana typer av lösningar, kanske utifrån ett integrationsperspektiv. Men ett framtidskalibrerat perspektiv, då tror jag mycket mer på att öppna upp för att, att vässa utbildningssystemet och forskningen när det kommer till fundamentala discipliner. Bra. Jag tänkte jag ska släppa in Göran lite här. Du visade ju upp Finland som hade då gjort den här makroekonomiska mm. analysen. Vad, vad, vad tror du att de har vunnit på att göra den då, om jag ska borra lite i detta? Ja, precis. Jag skulle lite grann vilja försvara Finland och försvara din egen profession här också. Mm. Var, <laughs> Som du pratar ner så pass. Nej, men, eh, nej, men vad man har gjort det är ju att man har sett... Eh, det är ju mer grundläggande. så att säga, Det är ju precis motsatsen till det du beskriver. Man har sett att vi behöver reformera utbildningen ytterligare. Finland ligger väl rätt skapligt till vad det gäller utbildning redan. då. Eh, men de behöver gå vidare. och det är mer... E, fler barn måste få chans att tidigt ta åt sig saker som kreativitet, problemlösning, social förmåga och så vidare. För Det är en typ av yrken som kanske växer framöver till skillnad mot de här väldigt specialiserade sakerna som du pratar om. Och ska jag vara lite elakt där så kan jag tycka då att länder som Frankrike och Sverige står lite i kontrast mot det. Där man just säger de här väldigt högtravande orden. Vi ska bli bästa användningsland utan att kanske Liksom följa upp det, som jag ser det. Då. Eh, och, och, och sen led... Alltså ordet makroekonomisk analys kanske var lite starkt, men jag menar... Det, det är överhuvudtaget att få en plattform att jobba ifrån eh, som jag tycker skiljer sig från din beskrivning av det franska systemet. Här. Men sen tycker jag... Jag, jag måste få hålla med både om det här med städer. Jag tror det är en enormt drivande kraft man ser i många länder. Hur det är. Och jag måste hålla med Maja helt och hållet också om hur välfärden på något sätt blir helt centralt och allting som är ogjort, både i Sverige och i andra länder, vad det gäller välfärd. Men där händer det väldigt mycket nu. Det kanske är i sin linda, i och för sig, men det händer väldigt mycket. Det kommer fram väldigt mycket tillämpningar inom omsorg och det kommer fram tillämpningar för att man till exempel ska se hur påverkas varje så att säga, indata på ett större sjukhus? Hur, hur ska vi ställa om för resursfördelningen? Hur många sjuksköterskor behövs i övermorgon beroende på det här? Var ska vi flytta de här dyra maskinerna? Med, mellan vilka kliniker och, och annan resursfördelning? Som ett exempel. Då. Så att Det är ett område som kanske eventuellt utvecklas snabbast av alla områden just nu. Det, det är inom hälso och sjukvård, omsorg och så. Mm. Tänker Maja, det här med, med omsorgen. Och vad är det då för förutsättningar som du känner att du behöver vara på plats för att det ska hända? Då? Ja, det där är ju intressant. Och jag, tänker, jag är ju en gammal ingenjör, så man vill ju mest bara bygga grejer. Mm. Jag vill ju bara ta fram skumisen. Men, mm. men om man tänker på vad, vad politikens uppgift, så det är det ju dels tänker det som alltid understryks. Alltså normer, standarder, infrastruktur. Och då, om man tittar på äldreomsorgen så har det funnits väldigt lite infrastruktur. Alltså väldigt många eh, särskilda boenden har inte ens eh, wifi. Då är det väldigt svårt att introducera några som helst typer av smarta lösningar. Mm. Så jag tänker att delvis att det här är ett område där, där vi faktiskt behöver riktade statsbidrag till kommunerna eh, där vi hade ett, ett statsbidrag på 350 miljoner i år som ju gått bland annat till att eh, till just att bygga wifi på äldreboenden. Det, det är liksom en förutsättning. Och det, här det är En hygienfråga. Liksom, ja, det är också en mm. liten skillnad mellan vården och omsorgen faktiskt. Därför att i vården händer, jag ska inte säga att saker händer av sig själv i vården, men, men det finns nog ingen sjukhus som inte har wifi tror jag. Mm. Eh, men i äldreomsorgen är ju mycket mer splittrad. Den mm. är kommunalt driven landstingen är större, det finns en massa andra skäl. Och också det tycker jag som är, ja, men vi behöver inte bara titta på vad vi har med spjutspetsen, liksom. vi behöver också titta på vad har vi motståndsfickorna? Vad är det vi behöver hjälpa till lite då? Var är den här utvecklingen inte bara rulla på som en ångvält och var vi vill vi ha den? Ja, men Vi vill ju ha den i de, om, de verksamheter som är viktiga, exempelvis i äldreomsorgen. Mm. Mm. Eh, när det gäller just, just vård och hälsa så, eh, för mig när jag, när jag tittar på potentialen i artificiell intelligens på kort och kanske på medellång sikt, så tycker jag att det tydligaste potentialen finns i för, den förebyggande delen av så att säga, vård och hälsokedjan. Mm. Eh, det här är en Apple Watch. Eh, jag jag eh, blev positivt överraskad och lite chockad eh, i helgen när jag blev varnad att jag hade en, en pågående hjärtinfarkt. Det låter dramatiskt, det var inte så dramatiskt. Jag satt ner och tittade på, jag sport, och tittade på en hockeymatch och fick helt plötsligt en varning om att det är något som inte står rätt till. Och det är ju faktiskt intressant för den här artificiella intelligensen i den här klockan noterade då att jag hade suttit still men ändå hade en väldigt hög genomsnittlig puls. Så att jag får väl ta det då att jag blev lite chockad, men, men det är ju faktiskt sånt som kan förhindra en massa kostnader och eh, jag menar, obehag, obehagliga eh, hälsoeffekter eh, bland människor. Och ju mer den här intelligensen utvecklas, desto mer kommer vi också kunna tjäna och desto mer kommer vi att kunna öka människors eh, väl, välbehag och deras mm. levnadsstandard. Eh, mm. Göran, jag tänker, du har ju skrivit en, en spännande rapport tillsammans med Nera kring det med första linjens vård, som är just den här tidiga fasen av vården. Liksom. Kan du inte ge ett exempel på lite tillämpningar där, där AI skulle kunna vara intressant? Ja, jag tror vi har ett tiotal tillämpningar. Det kommer mm. att vara en... I, i Inera och SKL är väl, som har en heldag i morgon om, om AI inom första linjens vård och mm. också hur den går li, lite grann ända in i, i klinikerna. Då. Och det är väl ett ö, tiotal tillämpningar. Kommer ni, det är ju det man kallar för triage, att, att bestämma vad, vad är det som vi ska göra i den här situationen. till exempel. Det är hantering av olika språk, två persiska språk och så vidare. Men det, det är alltså en väldig blandning av möjligheter man har i, i den situationen. Mm. Så, mm. Och det är egentligen sjukvårdsrådgivningen då som är... Just, förlåt, det här är, nu pratar vi sjukvårdsrådgivning. Mm. Mm. Spännande. Eh, jag tänker på, på det här med utbildning, som du var inne på, Andreas. här också. Så, vad behöver man göra? Du sa de breda utbildningarna. Vi kommer inte kunna förutse vad det är man ska göra, så inte för, för stor inriktning. Så, men hur går diskussionen där? Man liksom, tänker med universiteten och andra. Man tänker från, från er och även från Regeringskansliet. Finns det en diskussion kring detta? Så. Ja, det, det är ju på olika nivåer. Mm. Eh, vi har ju haft ett jätte, en jättebra dialog med eh, den nuvarande då, övergångsregeringen eller den tidigare eh, ordinarie regeringen eh, om, om hur vi exempelvis kan eh, locka hit ett eh, amerikanskt toppuniversitet, särskilt eh, duktiga inom artificiell intelligens. Mm. Och här har Handelskammaren, och, och jag är personligt intresserad av, av att driva den här frågan i hamn, haft diskussioner med också regeringen och KTH om att kunna få hit eh, MIT att etablera sig på något sätt i, i Stockholm och kunna skapa de här synergierna för, för forskning och utbildning som mm. behövs för att bli framgångsrika inom, inom AI och andra närliggande områden. På ett mer, på ett mer eh, grundläggande plan så tror jag att när man åker runt på AI-konferenser, eh, vilket är jätteintressant och det är verkligen något som eh, attraherar ju många besökare, så brukar standardsvaret vara just att ja, lite bredare utbildning och, och fokus på matematik. Och förutom sport så älskar jag också matematik. Jag eh, eh, håller på nu med min sexåring och försöker eh, förstå honom och förstå eh, eh, ekvationer, vilket faktiskt går. Eh, det går. Um, men det är inte bara matematik som behövs för att bli framgångsrika på artificiell intelligens. Jag hade förmånen att tala i samma, på samma konferens som Steve Wozniak i fjol, Apples medgrundare. Och, um, någonting jag tar med mig från de diskussionerna på den konferensen är att för att bli framgångsrik när det gäller artificiell, artificiell intelligens mm. så måste vi förstå, vi måste förstå människan och sann intelligens. och Faktum är att vi inte ens är i närheten av att förstå mänsklig intelligens än. Och hur hjärnan fungerar och hur minnet fungerar. Vi vet till exempel inte... Det här är en stor gåta inom psykologin och neuroforskningen, för den, för den delen. Hur kommer det sig att i princip alla minnen hos en Homo sapiens raderas vid 2,5-3 års ålder? Vi kommer inte, ingen av, räck upp en hand om ni kommer ihåg, kommer ihåg den dagen ni föddes. Och, och, och det, det här är en gåta alltså. Människans Människans hjärna, människans medvetande, människans intelligens... Det är någonting som har uppehållit tänkare sedan antiken, kanske till och med Babylons dagar. Det är inte bara matematik vi behöver, och den tillämpade teknikkunskapen för att bli duktiga på artificiell intelligens. Jag tror vi behöver också satsa på att förstå människan. Och för att förstå människan, inte bara psykologi, neurovetenskap utan faktiskt humaniora. Mm. Det brukar man ju prata om det här med förstärkande AI också, så att säga, där människans kreativitet och liksom möjlighet att, att fatta beslutet från datan blir väldigt viktig också, så att man har roller tillsammans med en ny människa och maskin. Så att, um. mm, vad tänker du, Maja? Nej, men, eh, dels har, har regeringen gjort en satsning på AI-utbildning eh, som polas av Chalmers under mandatperioden. Och jag... Jag delar verkligen Andreas bild av det här med breda utbildningar. Jag själv läst en längre period på MIT och det var väldigt svårt att få det till goda räknat på KTH därför mm. att det innehöll för mycket samhällsvetenskap. Mm. Det säger något att vi har en ganska, vi har lite snävare teknikutbildningar i Sverige än man har på väldigt många andra delar av världen och även de utbildningar som, som räknas som top notch i resten av mm. världen är, är mycket bredare faktiskt än de svenska. Mm. Det tycker jag också att Vi behöver artificiell intelligens i andra utbildningar också, som inte är tekniska. Båda, båda våra ingenjörer behöver bli bättre på samhällsvetenskap, men, men även alla andra behöver också lära sig artificiell intelligens. Det är ju för att alla behöver implementera det. Och även, alltså vi behöver göra med användarna i utvecklingen, mm. tänker jag. Det är ju, vi har ju många exempel på teknik som utvecklas av någon som inte använder den, och det blir ju alltid usel teknik, låt oss vara ärliga. Det är teknik som ingen använder, det är teknik som kanske förstärker fel arbetsmoment. Så vi behöver ju Både som professionerna, sjuksköterskorna, undersköterskorna, läkarna, i den utvecklingen som, som pågår i vården och omsorgen, men vi behöver också patienterna med i den teknikutvecklingen, och det tänker jag får vi aldrig glömma heller. Så att jag tänker att vi behöver i, i många utbildningar, även i, i gymnasieutbildningen till undersköterska, behöver vi också tänka i algoritmiska termer och i AI-termer. Um, ja. Ja, men det är bra. Göran, jag tänkte, du pratade också om det här med livslånga lärande. Kanske liksom lite, lite klyschigt, om man har hört det i 20 år nu. Men liksom, vad, vad innebär det här? Liksom, vi, vi tittade på någon studie från World Economic Forum där man ser att de som, de som börjar skolan idag, två av tre kommer jobba inom ett jobb som inte finns. Liksom, hur, hur, hur kan man ens liksom bereda dem för det? Vad har du för tankar? Ja, till att börja med så... så tror jag lite som Andreas, sånt där är lite svårt att veta så långt fram, flera mm. decennier, om det verkligen blir så som, mm. de, som de säger där. Men eh, överhuvudtaget så, så tror jag vi behöver förbereda oss på nya förmågor av olika slag. Och där är, det, där är däremot tycker jag World Economic Forum mer i, rätt ute på något mm. sätt. Att, att återigen, att det är fler och fler människor som behöver Eh, klara av olika sociala förmågor och kreativitet, samarbeten och, och så vidare. S där vi tidigare kanske har gjort en, del av, en liten del av en process. Då. Mm. Eh, de här företagen som nu utbildar alla sina anställda, 18-team eh, med hundratusen och City of Los Angeles med 100 och så vidare. De, de märker ju det att de breddar sina ja, det vi på svenska kallar för befattningsbeskrivningar. Det vill säga att från att, gå, från att ha väldigt många specialiserade människor så får man mycket mer breda befattningar på något sätt. kan jobba med mer saker, jobba mer från ax till limpa eller vad det är för dimension man jobbar då. Så det, det, det tror jag händer här och nu lite grann faktiskt. och, och det är ju Bland annat då för att kunna hantera eh, kraftfulla verktyg. Men det man ofta får på köpet det är ju att man får eh, alla anställda som någon slags förbättringsgeneratorer. Eh, och det några av de här säger det är att det är inte är nog med att alla kommer med förslag. Det värsta är att de är ju relevanta och bra förslag dessutom som alla kommer med. Och det här måste mm. vi liksom upp, uppfinna hur vi ska hantera alla bra förslag som dyker upp. Då. Ja, men det är bra. Jag tänker Maja, du som har varit på insidan i, i Regeringskansliet och fortsatt är det, liksom, hur, hur går diskussionen i övriga politikområden? Vi hade nu IT-chefer här och forskningschefer på podiet innan ni kom upp eh, som, som sa det. Men det en viktig fråga är ju att liksom få ledningen att förstå. Liksom. Men, men hur får man regeringen att förstå så att det här blir en viktig fråga i alla områden? Så. Hur, hur tänker du? Det är svårt att svara för hela regeringen, ja. men på Socialdepartementet pratar vi mycket om teknik och mm. det kan ju förstås bero lite på att jag själv är en stor tekniknörd. Men det är de områden man behöver prata om tycker jag. Mm. Även när Näringspolitiken är ju alltid närvarande, men vi behöver ju prata om teknikutveckling i de andra sektorerna och inte minst tycker jag vård och omsorg. Mm. Och vi har ju också på vi jobbar ju med det man kallar för vision e-hälsa och e e-hälsoarbetet är ju någon slags en delmängd av artificiell intelligens. Det här är ju en jätteviktig del av det vi gör av, mm. av alla de här skälen. Mm. Därför att om vi ska bygga modern vård och omsorg mm. så kan vi inte göra på samma sätt vi alltid gjort det. Om vi ska ha en kompetensförsörjning för framtidens omsorg så är vi i stort sett körda om vi inte mm. förbättrar, för underlättar yrkesrollerna, använder undersköterskornas tid till det de är bäst på och inte mm. på saker som vi kan låta en automatisk dammsugare sköta. Mm. Och om vi faktiskt ska bygga ja, men, Bygga en ålderdom som den befolkningen vill åldras i, mm. så måste vi prata om teknik. Mm. Så tycker jag. Mm. Det är bra. Eh, angående frågan om det livslånga lärandet så tycker jag att det, det är inte är så mycket stringens i litteraturen om artificiell intelligens. Eller så här, det är inte så mycket stringens i policydiskussionerna om artificiell intelligens. Läser man många av de här styrdokumenten och så, så säger man livslånga lärandet är viktigt för att kunna bli ledande på artificiell intelligens. Vad, mm. vad, menar, man, vad menar man då? Mm. Um, vad menar man? Menar man att, att det är viktigt att ta strökurser livet ut och att det på något sätt är viktigt för huruvida Sverige ska bli ledande på utveckling kring AI? Mm. Det tror inte jag. jag tyvärr, jag, jag tror inte det. Men däremot för jag menar, att, att vara ledande på utvecklingen av AI, det, då krävs det rejäla satsningar på duktiga forskare. Att både ha en återväxt i våra eh, egna universitet, eh, de, några av dem som nämndes här av Göran, mm. de, Chalmers, KTH och så, och så vidare. Eh, och också att kunna locka global talang inom akademin, inte minst, till, till Sverige. Eh, och det, det lyckas vi inte riktigt med idag, mm. för vi har till exempel en väldigt dysfunktionell bostadsmarknad. Extremt dysfunktionell. Så ett universitet och, och, eh, och en, en institution på ett universitet eller en skola eh, kan hitta då en toppforskare som är intresserad av att komma till Sverige, men det finns inte boende. Eller det finns inget bra boende. För... Om en forskare är verksam vid Harvard, eller, eller MIT eller i Cambridge i övrigt i, i, en, i Massachusetts och är van med en viss levnadsstandard och ska komma till, till Stockholm och inte ens få bo centralt eller i närheten av universitetet, då förlorar vi den talangen. Så det, jag tror man måste separera frågorna här. Det livslånga lärandet däremot, det kan vara viktigt för hur framgångsrika vi, vi kan vara i användningen av artificiell intelligens. Mm. För det är många, många årtionden fram, tror jag, eh, tills dess att AI är på den nivån att AI kan läsa våra tankar. Mm. Det kommer att vara en lång övergångsperiod där du måste ha en färdighet i att kunna använda artificiell intelligens för att, så att säga, öka produktiviteten i befintliga eh, arbetsuppgifter. Till exempel eh, min mobil. Mina barn klarar av att använda Siri som en slags artificiell intelligens väldigt väl. Min mamma, deras farmor, fattar inte alls hur man ska fråga Siri om saker och ting. Eh, mina barn frågar vad blir det för väder och så vidare. Funkar rätt bra men men den äldre generationen mm. förstår inte hur man ska kommunicera med den artificiella intelligensen i, i Siri, eller i Alexa eller vad det nu kan vara. Mm. Så där tror jag det livslånga lärandet kan vara viktigt. Mm. Göran, vad säger du, du som ändå du bor i USA, och man ligger några år fram. Hur ser det ut där? Liksom jag tänker på, på de äldre och taligenkänning och så vidare. V vad ser du? Ja, jag kan inte riktigt hålla med dig bara att åldern skulle ha den betydelsen. Vi, när jag, jag vet inte om jag sa det, men när jag flyttade dit för tre år sedan så hade alla en, en intelligent högtalare, alla i grannskapet, inklusive 75 plus, och de använde sig av den. De, de hade den för att spela musik och för att tända och släcka lampor. Och det kom väl många... inte naturligt? De behövde lära sig det. Ja, jag tror de flesta hade något barn eller barnbarn eller något som hade introducerat det. Det stämmer. Och, och dessutom köpte, det, när jag tänker på det. Det hade de kanske gjort. Men ändå. Det, jag, jag, jag tycker inte tröskeln är så hög alla gånger som vi vill göra den till i Sverige för, bara för att man är lite äldre. Men, jag tror det på många sätt. Jag, jag själv har faktiskt förmånen att undervisa människor som är 70 plus på några universitet. Då. Så det är sådana här som lifelong learning de har. Eh, och det, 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 det är bland det skojigaste jag kan göra, för de har med sig så ofantligt mycket livserfarenhet som de kan relatera. De, de är inte uppsjungna på AI, men de har de kan liksom ha en bas de står på som de kan jämföra det här med. Eh, och jag får ju sådana här frågor som <laughs> Eh, vad ska, om jag har lite pengar över, vad ska jag köpa i för bolag? Eh, vilka, un, vilka universitetssjukhus har kommit längst på det här? Jag tänker flytta över mina affärer till det sjukhuset och så vidare. Det är väldigt vanliga frågor då bland, bland äldre. Men, men det är ju bara en del av, av det livslånga lärandet. och jag tror, inte, jag tror precis som du att det är inte alls är viktigt just för att Sverige ska bli någon ledande forskningsnation, utan det är ju mer att, att kunna liksom ta åt sig förändringar, inte kanske bara använda verktyg som är nya, utan överhuvudtaget nya roller vi får, där vi kanske tar bort administrativa göromål och kan jobba med annat. Så att säga. Att det, att det, det är ganska uppenbart att fler behöver lära sig att jobba i vården, på något sätt, till exempel. och det är bara en indirekt sak av det här. Då. Mm, bra. Vi tänkte vi skulle öppna upp från publiken här för lite frågor. Så. Frida har en mikrofon där. Så. Det är någon som vill ställa en fråga här till vår panel. Bara händerna upp här. Jag funderar på det här med att bli äldre. Jag har två föräldrar som är 99 år. Och pappa har varit väldigt tekniskt intresserad och lika nyfiken som vi alla är här i rummet över tid och har kunnat allting. Och, och kört på den tiden var det mycket bank och så, men verkligen använt sig av tekniken. Det jag inte ser en lösning på, men jag vet inte om på något vis AI kan hjälpa oss här, det är att nu har liksom åldern kommit i fatt och han är minnesmässigt före PCNs tid. Vilket innebär att allt det här som han har lärt sig de senaste 30 åren är liksom utsuddat. Så jag funderar dagligen på vad är det jag måste träna på så jag har det i ryggmärgen nu så du bara skriker om det så att jag inte glömmer bort det. Men kan vi få hjälp av AI i detta? Det tror jag mm. skulle vara nyttigt. Ja, AI för minnesinlärning. Vad säger ni, Maja? Har du några, några tips? Mm, men dels delar jag Görans bild här av att vi har en, en tekniskt intresserad äldre befolkning. Mm. Det är mm. åldersgruppen över 75 vi ser den absolut största ökningen av internetanvändande. Jag var med på ett möte för ett tag sedan där, där minister Ardalan minister för digitalisering och offentlig sektor, skulle träffa regeringens pensionärskommitté. Hans medarbetare har då skickat med en massa frågor. så här. De kommer gnälla på att ja, de vill ha kontanter, de vill ha blanketter. Det var ju sista de pratat om, de här pensionärerna. De vill ju bara prata om snabbare wifi på, på ålderdomshem. Eh, så att vi har en, en jättedigital äldre befolkning och därför behöver de också få de digitala tjänster de, de förtjänar. Sen har vi en väldigt stark utveckling av demens också. Vi blir allt äldre och allt fler människor drabbas av en demenssjukdom eller kognitiv svikt. Här behöver det ju finnas möjligheter förstås att göra saker på sitt enligt sätt. Och vi Också, det finns ju väldigt många hjälpmedel för personer med demenssjukdom som är digitala. Alltså det finns olika sätt att färgkoda sin, sin omgivning alltså vik, beroende på vilken grad av, av demens man har. Eh, alltså den här typen av AI som känner igen rörelsemönster, GPS-trackers och sånt där. Men det finns också en rädsla ibland från omsorgens sida att introducera teknik hos personer med demens. vad va är... Alltså, vad är ett godkännande? På vilket sätt kan man ge sin sin accept om man inte riktigt är, är, är som i, i kognitiv eh, hö, form? Så. Men, men där har vi också haft den här dialogen med Socialstyrelsen. Att vad, är, vad är bästa tillgängliga vilja? Alltså, man måste kunna få använda digitala hjälpmedel även om man har en demenssjukdom därför att vinsterna är så väldigt stora. Man, man kan få väldigt mycket bättre livskvalitet faktiskt om man har en demenssjukdom. Men det här är ju ett område under utveckling och ett av de områden skulle jag säga där AI är som mest lovande och intressant, definitivt. Mm. Jag bara kommentera. Det är inte en demensdiagnos, det är ett åldrande. Sen alla blir vi äldre. Ja. Jag tror vi hade någon fråga här bakom också. Ja, det det här. Ja. Ja, tack, det var jätteintressant. Och även igår var en intressant diskussion i samma ämne. Men, men vad jag saknar, då som jättegärna vill ge mig in i, i hela AI, är att vi har liksom, vad är visionen? Var vill vi vara om tio år, om femton år? Om 30 år, eh, ska vi vara, Ska din pappa och mamma vara inkluderade eller ska jag sitta ute i min båt och fiska varje dag? Eller, liksom, som människor, om allt kan automatiseras, är det det vi vill? Alltså, jag saknar från politiken framför allt mm. att det känns visionslöst. Vi lagar små hål och liksom så. Här. Men, mm. men hur får vi till en riktigt bra diskussion kring en enande vision. Vem sätter mm. flaggan? Mm. Ah, AI-vision eller vision om framtiden? Ja, ah, vad säger ni? Jag, jag ser väldigt mycket fördelar i, i AI och att eh, menar, vi kan säkert måla upp massa fina visioner kring det, men dessvärre kommer ingen att stämma. Men omvärdera då? Omvärdera. Vart, vart då ska jag besökte eh, American Museum of Innovation i somras och fick titta på den ursprungliga traktorn som Henry Ford mäckade med och det som sedan ledde till hela bilrevolutionen. När han började mäcka med den här traktorn så var hans pappa, pappas vision att han skulle kunna då reparera jordbrukstraktorer i grannskapet. Vad vi fick var en total förändring och revolution av mobilitet. Så att jag menar, Det är klart att vi kan måla upp en vision om, om vad AI kan innebära. Jag tror dessvärre inte att den kommer att hålla. Sen är det så det är här, Okej, okay, Sen vad, vad bör målet vara? Målet bör vara att AI ersätter så många tråkiga och dåliga jobb som möjligt. Det är ju, det är ju ett mål vi kan bygga en vision på. Men återigen, visionen kommer inte... Vi, alltså, den, den kommer, det kommer att förändras så mycket att de jobb vi tror att AI kan byta ut kanske blir det plus en miljon andra typer av, av jobb. Maja, vad säger du? AI bara för att byta ut tråket? Vi, vi formulerar ju mm. övergripande visioner i stil med att eh, Sverige ska vara bäst i världen på att tillvarata digitaliseringens möjligheter. Sverige ska vara ledande inom artificiell intelligens. Sådana visioner finns ju. Jag tror att politiken ska vara lite försiktig med att beskriva exakt vad som ska digitaliseras eller vad som ska teknifieras. Men jag skulle verkligen önska mig, och jag tänker att det är det du ute efter kanske lite, som en levande teknikdebatt. Men vad är det för teknik vi vill ha då? Vad vill vi inte ha? Tänk att liksom våra tidningar är fulla av recensioner av böcker och filmer och åsikter om kultur. Vi har liksom en levande kulturdebatt, men var först är en levande teknikdebatt. Vilken teknik vill vi välja bort? Hur kan vi ha en, en teknikdemokrati om vi inte har en levande debatt om vilken teknik vi vill ha? Ja, jag skulle titta från ett svenskt BNP-perspektiv och sätter lite tidsaxel på det också. Om vi tänker oss att utvecklingen går snabbare och snabbare, eh, teknikutvecklingen så att säga. Eh, och vi säger att vi ligger inte i framkant i, med AI så att säga. Eh, finns det någon sådan aspekt att vi som nation behöver ha samlat kompetens, var framme i lite frontlinjen inom 5-10 år, och sen är vi inte det så är loppet kört, så att säga. Finns det någon sån reflektion? För har teknikutvecklingen gått väldigt långt och andra länder lyckas samla kompetenser på ett starkt sätt och det går snabbare, då kan det vara väldigt svårt för en liten nation som Sverige att haka på. Har ni någon sån reflektion? Är loppet kört eller inte, Maja? Vad tror vi? Nej, jag tror inte loppet är kört, men det, det betyder inte att vi inte ska hoppa på loppet, utan vi ska vara ledande inom artificiell intelligens därför att vi är en ledande tekniknation. Vi har all den här digitala mognaden som vi pratat om. Eh, i liksom, Sverige ett för litet land? Nej, det är vi väl inte. Vi behöver den här vi är ett exportberoende land med extremt täta relationer med omvärlden. Det ska vi fortsätta ha. Det finns ingen anledning att hitta på liksom en, en nationell en dator som bara vi ska ha. Även, vi har funnits sådana experiment de har sällan fallit väl ut. Däremot ska vi vara en del av den globala konkurrensen. Mm. Andreas, vad säger du? Jag tror inte heller att liksom tåget går nu. Och om det går så kan vi liksom inte hoppa på senare eller att vi bara kommer att bli lämnade kvar på, på perrongen. Men, men däremot så är det ju som så att med alla exponentiella, alla exponentiella innovationer, vilket det här ändå får betraktas vara, så är det ju som så att du uppnår ju en högre förändring i och med att vara tidigt med på resan. Så om vi tänker oss att AI-tåget går nu och det här är en exponentiell innovationskurva så kommer det såklart vara svårare för oss att komma upp hit om vi börjar senare. Men det är inte kört, för det kan vara så att vi i början här nu är lite försiktigare och per definition också inte har samma typer av resurser eftersom vi är ett mindre land. och Dessutom har vi inte de militära ambitioner som vissa andra länder har som driver deras massiva investeringar i AI. Men det hindrar oss ändå inte från att bli ledande senare om vi har en ännu starkare så att säga, innovationskoefficient senare. Vi var inte heller först på mobilteknologi, eller hur? Vi var inte först på informationsteknik. Lars Magnus Eriksson, när han grundade Ericsson, var inte alls först med den här tekniken. Siemens var långt före. Och Vad gjorde han då? Ja, lite grann som vi beskyller kineserna för idag, att plagiera. Han plagierade en massa teknik, gjorde den mycket bättre och vips så vart Sverige, och fortsatt idag är ledande på informationsteknik. Göran, mm, vad säger du om tåget? Mm. Har det gått eller inte? Jag tänker att vi ibland förstorar upp länder i det här sammanhanget. De, de, den stora AI-forskningen idag, den, den finns i företag, den finns inte på universitet eller stater eller så. Det är, det är ett antal företag i USA och det är Baidu, Alibaba och Tencent i Kina och så vidare. och Jag tycker man ser lite grann samma sak i ett embryo till det i Sverige. Att det, eh, Ericsson, Volvo Cars och Spotify och de ledande på AI, de, de identifierar sig ju inte helt och hållet bara med Sverige på något sätt. De är alltid en internationell aktör, precis som de jag nämnde i USA och Kina, så att eh, det, det är på något sätt bara en del av problematiken att prata om, om länder här. Mm. Men, men där, där, där måste vi också vara realistiska för, och inte naiva, för tittar vi exempelvis på... För Jag delar helt den bilden att det är företagen som är, som är så att säga, de som sitter i förarsätet här. Men tittar vi på Kina, exempelvis, så har man ju deras AI-strategi att den statliga, den centrala, så att säga framkommenderade AI-strategin. Att mycket av de innovationer på AI som sker ute i det fria mer eller mindre fria näringslivet, alltså i företagen, måste komma eh, de säkerhetspolitiska eh, organisationerna till del. Mm. Och Det är ju det här som USA och andra är, är oroliga för nu, mm. att i en fri marknad där man respekterar äganderätten och så vidare mm. Att, att man kan hamna på efterkälken, då för att då respekterar man den AI-forskning och de innovationer som sker i företagen utan att göra allt för stora ingrepp. Och, eh, en australiensisk eh, tankesmedja rapporterade ju nyligen också hur det finns strategier från vissa länder att skicka ut forskare, eh, speciellt i västländer. USA UK pekas ut. Sverige vet jag ingenting om, men vi kan väl anta att Sverige också kanske kan vara ett då mål för en sån här strategi, att man skickar ut forskare på, på universitet eller i företag för att tanka av kunskap och information om AI som sen ska födas in i någon slags annan typ av, av centralt planerad AI-strategi. Ja, så om man ska summera, den, den goda kvalitets ai det är där Sverige ska vara, så att säga, där vi ser nytta och användning, så att säga, både i offentlig sektor och i, i näringslivet. Ja. Bra, jättetack för att ni har varit med och eh, lyssnat. Eh, ni ska få en liten present. Applåd till våra talare. Så. Tack.